So what is up guys, what a been well, I already have said that, but it's nice, yeah. Lite backslangen. Åh jäklar! Åh jäklar! Fan. Fy fan vad gött! We are back on Drac 2022. Tja! What a wink! Sheesh! Fan vad gött att vara tillbaka! Ja, nej min jävla Peugeot. Vivan, han går ju inte. Det är typ spikar fram, eller vad fan man ska säga. Någonting i variatorn har ju kukat sig helt. Så då kan man på Dracen, tjuvkopplad och allting. Så jävla gött. Och sen är motovlogg på Dracen, det var ju inte heller igår man gjorde det liksom. Åh, thumbnail! Men sen snutjag med denna vet jag inte alltså, för kedjan alltså, nej den funkar inte gud alltså. Take right! Take right! Vi har redan luktat bränn i moppe om det. Sheesh! Han kör på bakhjulet! Det är fan gud alltså. Åh jäklar vad cool jag kör på trafiken! Fan vad gött att köra lite drak igen. Ah! Fuck! Yeah! Fy fan vad nice, vad säger ni? What a been back on track with Drac. Aj. Men det kommer väl snart en video när man fixar viva shitten. Go ahead. Jag kan fan inte bakhjul. Jo, du på vivan alltså. Drar man hela jävla sträckan. Fodora! Åh jävla svinpolis! Nej, nu måste vi sluta hålla på och skämma ut oss så jävla mycket. Okej, vi har en plan. Ska åka runt och hjälpa körskolan. Jag ska bara kolla polishuset först, det är ett måste när man är ute och kör. Doggy lite. Vi kör Drac, vi är back on track to 22. What? Yes. No many cars inside Police station. Go first. Go front. Kan du köra först? Kör först! Nej. Ja, då sket sig den planen. Ja. Fan. Ja. Jag har ingen aning. Vad hände? Ja, knas. Psst. Jag trodde han hade hittat körskolan. Åh jävlar vad kul att köra Dracen! Men det var helvete vad nära hon ska köra. Va? Ja, yes! Varför ska hon köra så jävla nära? Hon? Go ahead, turn! Det har ju dumpen varit. Dumpen vet väl vi alla vad det... Åh, jag behöver ny engine oil. Ska vi in här eller? Ja, nu ska vi göra mukbang. Nu ska vi smaka av min donut. Just det, gott. Varför är det så kul? Varför är det här så kul? What is up guys, what up? Wheel number 2 of this video. We drive with separatistic, right to go and lyististic and I don't know, emeritistic here. Så
jävla gött! Det röker motovlogg igen alltså. With two scouters driving backslängen. But I don't can do that on this, motherfucker. I can on Viva City. Polishusraggen då som vanligt. Ja, för fan. Så jävla tråkigt att kunna köra bakhjul. Man borde fan lära sig bakhjul på den här jäveln alltså. Men nej, det är fan risk åt helvete. Och fan, ibland går det. Ibland tutar man i tvåan och glider iväg på bakslangen. Ja, jajamän. Oh, two cars. Fan vad gult. Men jag bakar runt här och bara kollar på polisbilar. Jag tänkte fan göra sådär. Vad fan ska han nu då? Jag hoppar i min kedja om något då. Jag vill fan köra om lite bilar bara för att det är coolt. Bara för att det är nice. Fan vad coolt. Åh, han kommer fan klockan. Aldrig koll på växlarna och det tiden. Vad fan ska vi? Ups. Ah! Nope, nope! Satan! Oh! Det är popels där. Nej, det går fan inte. Åh! Åh, moppegäng! Sexig liv. Hur gammal var du? 19. 19? Ja. Själv satsar man ju på... nej, 26. Nej, 26. 26. 25. 22. 25. Är det äldre än 25? 21. Ja, vi är 26. 26? Ja. Jag sa ju 26 precis. Ja, det är fan. Det ser du här. Åker du runt och filmar? Nej. När du åker moppe? Nej. När kör bakhjul, vet du. Nej. Vill du vara med eller? Nej. Ta det lite kort här. Nej men för helvete. Jag glömmer bort allt jag sagt nu. What's up guys? Då sitter vi på Englos Viva. Vi kör en stand-up. Englo Viva! Jag höll fucking på det. What is up guys? Welcome back! Så läste en jävla jubelidiot på TikTok. Bara, jag kan inte se bakljud. Fuck TikTok. Fuck hatarna. Jag grindar min grej. Och då är det inte ens min moppe. Nu kör jag fast stand-up. En liten stand-up sådär så att säga. Bara för att det är kul. Ja, det är klart som fan att det inte går att köra bakhjul när man startar kameran. Stand up! Fan så jävla gött det är att glida viva igen alltså. Ja, tack för att ni har kollat på den här motovloggen. Nu är det fast ut på riktigt. Hallå! Hej upp, gummistoppa!